jakt. Vi har en röd chow som vi just mätt upp med laser. 31,5 km/h. Det här är rådebil 12-18 som vi pratar. Och vi går ut mot Sillansnäs. Vi jagar en troligtvis brusad, drogad chowförare. Han stoppar 180. Ska se. Här är 12-69-18 när jag kom. Vi har han framför oss nu. Vilken jävel. Den där lilla negen, vet du. Nej, det säger han. Det säger han här. Han är berusad. Han ser inte övriga trafik. Låt mig ta den då. Då kör vi. Jävla bastard. Dra på hela sig. Elis. Hur fort går det? Jag är 40. Jag kör inte fan med bil. Nice. Ligger på tvåan eller? Mm. Nu när jag förstört din vindrut. Så är det nu. Jag har varit lite nervös där. Alltså. Det är som Dumb and Dumber. Ja. Han åkte såhär nu. Nej, jag hade velat kasta bajs på eller någonting. Jag kastade en hink eller någonting. Nu står det. Visst, vi tog en skulle Micke säga. Nu är det bakhuvud. Låret. Huggan där. In i fälgarna. Ja! Det måste vara stoppa. Andra metoder. Vilka metoder då? Ja, filmar. Vi har ju plan Tris. Ja. Våra kollegor. Lite respons här. Det är ändå en individ vi jagar. Han har ju rymt hemifrån. Han är 17 år gammal. Han har haft ett äktenskapsproblem. Vi åker i första staten nu. Ja, vi måste lösa det här. Han har ju som sagt bråkat med sin flickvän. Det kommer lösa sig! Elias, du löser sig! Jag älskar dig! Oliver! Jag ställer den här skicken hos dig! Nej! Vi löste snälla! Denna moppen! Tackar jävel av dig. Det är ingen hemma hos honom! Julbäck! Nej, vi kör hem och känner guldstaden.